För alla grupper är det viktigt att medlemmarna drar åt samma håll. Vi behöver inte vara helt överens hela tiden om hur, men det krävs att vi har en gemensam bild om vart vi vill. Det här gäller alla framgångsrika organisationer, företag och regioner. Därför sätter Region Västerbotten ett gemensamt tema till varje år för att bidra till samförstånd, till samordning och samverkan i det regionala utvecklingsarbetet. Om vi kan lyssna och lära och leda varandra med taktkänsla, då kan vi tillsammans skapa en rörelse som blir effektiv. Då kan vi bli en rörelse. Det ger oss hög effekt på våra investeringar. Och då kan varje investerad krona idag bli värd 5 eller 10 kronor imorgon. Målet är en hållbar och framgångsrik framtid. Vi har under lång tid varit väldigt duktiga på hållbarhet. Vi har jobbat med träbyggande, vi har skogen, vi har ren energi via vattenkraft. Vi bygger nu världens högsta trähus i Skellefteå. Vi ser världens miljövänligaste färja ska trafikera Vasa Umeå nu under 2021. Och vi tror att vi kan bli ännu bättre. Så temat kändes väldigt naturligt och bra. Allt mer av framtiden skapas i Västerbotten. Det är fullt logiskt. Västerbotten är en region med unika förutsättningar på 20-talet. Här finns forskning, kompetens och kreativitet med en global profil. Och vi har lång erfarenhet av att kombinera ny kunskap, ny teknik och normkritik. Dessutom kan Västerbotten driva omställning och förändring med hjälp av förnybar energi, vilket gör oss ännu attraktivare. Organisationer och industrier söker sig till norra Sverige för att förverkliga sina visioner. Och vi bör alla hjälpas åt för att sätta fötterna rätt i den här förflyttningen, i vår omställning till ett fossilfritt samhälle. Grön energi är 20-talets viktigaste råvara. Det hållbara samhället, vår gemensamma utmaning, är ju temat för året. Och vi ser ju där extremt viktigt att vi tillsammans, allihop i Västerbotten, jobbar för att utveckla ett hållbart samhälle. Och det är kanske vår största utmaning nu när vi förhoppningsvis nästa år har lämnat en kris och pandemi som vi är inne i. Så blir ju nästa stora utmaning just att bli hållbara för våra barn och barnbarns skull. Den framgång vi söker, det är den långsiktiga. Den som är hållbar ur alla perspektiv. Om fossilfri energi är bränslet, så är samverkan verktyget. Västerbotten är tydliga med att vi äger det här viktiga uppdraget tillsammans. Det är inget en region eller organisation kan ta sig an själv, utan en utmaning vi bara kommer att lösa när vi hjälps åt. Därför bjuder Västerbotten upp och in till samarbete mot det hållbara samhället.